allesammans. Idag kommer det bli så här finger-licking good mat från det stora landet väst. Lite så här amerikansk klassiker, lite så här Super Bowl-inspiration. Jag kommer ta och grilla en riktigt god kycklinglårfilé som jag sen kommer svänga runt i en god smörig chilisås. Vi kommer ha sötpotatis som ska rostas och en riktigt krämig härlig blue cheese dip. Det är liksom bara god mat idag. Jag ska ta och gå ut och grilla kycklingen alldeles strax. Den ligger just nu i en saltlak och rimmas. Varför gör jag det? Jo, det gör för att då kommer smaken in i hela kycklingen. Det är perfekt om man ska grilla kyckling. Vare sig det är kycklinglåfilé i det här fallet eller om det är hel kyckling. Sen efteråt ska man svänga runt kycklingen i en riktigt god smörig chilisås. Jag har vitlök, ingefära som jag har hackat upp. Det ska koka ihop med ketchup, srirachasås, lite socker och lime. Och sen mixas med smör och det blir så otroligt gott. Åh, den doftar helt ljuvligt och lite smörig och god. Och nu så ska jag ta upp kycklingen ur lagen. Och så ska man se till att den blir torr innan man lägger den på grillen så att den inte börjar koka utan man får den här goda grillytan. Ska jag bara dra på lite olja sen och lite peppar för nu har den ju saltsmaken i sig. Sötpotatis måste man ju ha när man ska servera en sån här rätt. Den känns liksom lite så här Southern America. Och där äter man väldigt, väldigt mycket sötpotatis. Det har ju kommit att bli otroligt populärt i Sverige. Den är ju nyttig, söt och väldigt god. Jag gillar, man får ju en mosighet i den som jag tycker är väldigt gott när man käkar grillat bland annat. Och samtidigt som man kan, genom att köra den så här i ugnen och rosta den, få en lite glasyta. Kycklingen grillar vi över direkt värme, alltså direkt över glöden så att det är hög värme och grillningen går snabbt så man får den här koliga smaken, den riktiga grillsmaken. Inga konstigheter, grilla på båda sidor tills kycklingen är klar. Nu börjar det faktiskt bli färdigt. Jag har precis svängt runt den färdiggrillade kycklingen i den här otroligt smöriga chilisåsen och toppat med lite god salladslök. Sötpotatisen är också klar och det enda jag ska göra nu är att mixa ihop en riktigt god blue cheese dressing som liksom är gott till allt i livet. Alltså den som kan säga nej till den här, den finns inte. Det doftar så gott och man vill liksom bara hugga in. Ät med händerna, kladda. Bjud hem kompisarna och drick kall öl till. Receptet på de här godingarna, de hittar ni på köket.se. Och imorgon så kommer en annan goding. Det kommer nämligen Roy Fares hit och laga något smaskigt med jordgubbar. Ha det gott tills dess. Hej då!